Jag tycker den här, man har, det finns ju många favoritlåtar, men min favoritlåt är den här Every Grain of Sand från 81. Och går så här. In the time of my confession, in the hour of my deepest need, when the pool of tears beneath my feet flood every newborn seed, there's a dying voice within me reaching out somewhere, toiling in the danger and in the morals of despair. Don't have the inclination to look back on any mistake. Like Cain, I now behold this chain of events that I must break. In the fury of the moment, I can see the master's hand. In every leaf that trembles, and in every grain of sand. Fin, va? Ja. Otroligt fin. Jättefin, verkligen. Men det här är så här som en låt som det känns som att den har funnits i 1000 år. Och Dylan, han har bara rott ut i dimman och hämtat hem den, liksom. Mm.